Då ska jag utveckla och förenkla här. Och då ska vi se, det vanliga felet är att multiplicera in x direkt, men det kan vi inte göra utan vi måste låta x stå kvar och sen arbeta med kvadreringsregeln. X upphöjt till 2, det är x kvadrat. 2 gånger x gånger 1, det är plus 2x. 1 upphöjt till 2, det är en etta. Minus x upphöjt till 3. X här då, tar och multiplicerar in det i parentesen, så får jag x upphöjt till 3 här, plus 2 stycken x upphöjt till 2, plus 1 x här. Sen har jag minus x upphöjt till 3. Så det här är x upphöjt till 3 och x upphöjt till 3 där, de tar ut varandra. Och kvar blir det 2 stycken x upphöjt till 2 plus 1 x. Så där har vi lösningen på den här uppgiften.